Det här är Sverigepremiär för världens mest prisvärda smart-tv. Mi LED-TV 4S, 55 tum. Hallå allihopa, Rickard här från mistore.se. Och idag ska vi som sagt ta en titt på vår TV 4S. Och den har allt man kan tänka sig i en smart-tv. Den har full 4K-upplösning. Den har även 3 stycken HDMI-portar och 3 stycken USB-portar. Den har även port för Ethernet, den har även Wi-Fi och Bluetooth. Dessutom är den utrustad med dubbla 8 watts högtalare och du har tillgång till alla appar på Google Play samt Chromecast och Google Assistant. Den har suverän skärpa och färgåtervinning, vilket kan vara stor skillnad från TV till TV. Du kan även avnjuta allt ditt favoritinnehåll från Netflix, C-more, Viaplay, SVT Play och YouTube direkt genom en knapptryck från fjärrkontrollen. Och en riktigt smart sak med vår 4S-TV är att när du väl har bekantat dig med den så börjar den känna av vad det är du gillar att kolla på och kommer rekommendera innehåll och serier som är skräddarsydda för din smak. Smart, och det sparar bra mycket tid. Och känner du att 55 tum kanske är lite för stort för dig, då har vi även andra storlekar på mistore.se. 4S är även en prestandamässigt stark TV på 2 GB RAM, 8 GB lagringsutrymme, 64 bitars fyrkärnig processor och ett starkare grafikkort än tidigare. När det kommer till själva ljudet så nämnde jag ju tidigare att den är utrustad med dubbla 8 watts högtalare. Och de ger ett felfritt flerdimensionellt ljud. Och du kommer alltså inte behöva köpa till något extra högtalare som du kan behöva göra med vissa andra TV-apparater. Vill du veta någonting mer om vår Mi LED-TV 4S 55 tum eller någon annan produkt så besök mistore.se.